Tja, välkommen till Albis, Sven här. Det är dags att laga middag. Ja, det ska bli kyckling och zucchinipanna. Jag har förberett kryddblandningen här, diverse torra kryddor. Det kommer stå i beskrivningen ner till hur mycket det är och allting och vad det är för någonting. Kyckling finns färdigstrimlat att köpa. Så vi ska börja med fräsa på dem med lite olja. Rapsolja. Nu är plattan varm. Nu är det dags att fräsa på kycklingen. Kryddblandningen jag har gjort. En tesked ska vi då strössla över all kycklingkött. Och blanda runt. Nu ska det här stekas när det blir väl genomstekt. Ja, nu anser jag att köttet är färdigstekt. Vi släcker på plattan. Häll upp i en skål. Gör rent järnet. Och sen ska du fräsa på zucchini. I med lite rapsolja i en panna. Upp till var och en om man vill ha lök i. Jag tar bara vitlök, det räcker. Två små klyftor som vi pressar. Jag ska inte bränna vitlöken, jag ska bara fräsa på den lite grann i oljan. Då ska vi tillsätta zucchini. Har förberett med zucchini. Ja, en hel skål. Ja, det var väl normal stor zucchini. I med den här i pannan och så fräser vi på den. Så den blir varm. Kryddmixen. Två nypor. Sen ska resten i vi tar i resten av kryddmixen här bland zucchinin och sen rör vi runt och ska det få fräsa på någon minut. Sen har jag förberett här i en skål majs, svarta bönor, kidneybönor, låter dem rinna av så. De ska då ihop med två förpackningar krossade tomater koka upp ihop med det här och ska kycklingen i. Vi släcker på plattan. På med en platta igen. En lite större gryta. Kycklingen som jag stekt upp tidigare. Ja, jag har låtit den bli kylskåpskall. Zucchinin med kryddorna på. Och så vänder vi runt lite grann. Ja, vi är inte färdiga ännu där, men vi kan ju blanda runt det till att börja med. Och hälla i, vi tar till början med hälften av tomatsåsen, eller krossade tomaterna. Blanda. Majs, kidneybönor och svarta bönor. Ja, i med dem i grytan här, så. Och så blandar vi runt så ska resten av den krossade tomaten i också. Det är två burkar. Och blanda runt. Nu
kan här förstå gotta sig på lite lägre temperatur, åtminstone 10 minuter så det blir varmt. Det ska inte koka, det ska bara småputtra. Och så lägger vi på ett lock. Nu ska vi ta och smaka av. Nu ser de är lagom varm. Kan få puttra ett par minuter till, det tycker jag allt. Dags att plejta. Feta ost, persilja. Jag tar lite, några tag med svartpepparkvarnen på min. Även lite koriander på min. Det är en smaksak. Så vi börjar med feta ost. Persilja, egenodlad på balkongen. Låt mig presentera kyckling och zucchinipanna. Det är dags att smaka av. Mm. Satan i gatan om man nu får svära. Sjukt gott. Många smaker. Passar alla. Ja men tack för att ni kollar på min kanal. Jag hoppas verkligen gör idag på ett eller annat vis. Inspirera er till att äta lite nyttigare. Det här är ett viktväktarrecept. Och jag tycker det är jättegott. Så ses vi i ett kommande klipp. Så får ni ha det. Tja!